Jämlikhet handlar i grunden om alla människors lika värde, oavsett kön, sexuell läggning eller etnicitet. För humanismen är därför kvinnans rättigheter oerhört viktiga. Men 1900-talet var ju till stor del en revolution för kvinnans rättigheter. Finns det verkligen så stora problem kvar? Ja, varje år så dör det hundratusentals kvinnor av olika anledningar. Och det kan vara allt ifrån syrakastning, det kan vara hedersmord, det kan vara tempelprostitution där unga flickor ges till tempel att förbrukas av alla männen och framförallt munkarna. Och kvinnorna dör av psykisk sjukdom, av dålig hälsa. I fattigdom så är kvinnor mest utsatta. I konflikter så utnyttjas kvinnor som redskap i det här spelet mellan två sidor ibland och ibland flera sidor. Illegala aborter skördar tusentals offer, framförallt i Sydamerika där katolicismen är stark, men också i vissa öststatsländer och Italien och Spanien. Min uppväxt har ju varit att jag har upplevt religionens förtryck vardagligt. Jag har upplevt hedersrelaterad våld under hela min uppväxt. Jag har blivit könsstympad som sexåring. Jag har blivit tvungen att bära slöja ett helt år utan min vilja. Jag har blivit nära till döden av min egen bror för han försökte gifta bort mig med någon som jag hade aldrig sett och träffat innan. Han var 43 och jag var bara 17 år. Så det var ju så pass allvarligt att det var så nära mellan livet och döden. Han stod med ett stort Kalashnikov riktat med mitt huvud och krävde ett ja eller nej för att gifta bort mig. Så att religionen har en enorm påverkan. Det är en av de starkaste drivkrafterna att hålla tillbaka kvinnors rättigheter. För religion handlar väldigt mycket om att i Guds namn kontrollera reproduktion, som är naturligtvis kopplat till kvinnors rätt till sin egen sexualitet.